Hej på er och välkomna till en sån stor hall igen. Och den här är i samarbete med Naked igen. Det är ju min absoluta favorit hemsida. Så att jag får samarbeta med dem, det är typ det bästa som kan hända mig. Alltså på riktigt, jag är inne där stupigt och kollar på nyheter. Det liksom är ju verkligen min stil och jag hittar hela tiden hur mycket snygga grejer som helst. Så att jag får göra såna här feta hauls och visa hur mycket feta plagg som helst för er är ju hur kul som helst. Det verkar ändå som att ni uppskattar det med tanke på att ni gillar min stil. Så att jag kan få dela med mig av min stil och hur jag tänker och alltså plagg jag gillar. Jag tycker det är skitkul. Så idag är jag tillbaka och ska visa ännu mer plagg. Och det är så mycket plagg. Det är, hela min säng är full liksom. Ni ser ju bakgrunden. Och jag har även en rabattkod och det är Lisa15 som ger 15% rabatt på ett helt köp. Och den koden gäller en vecka framåt efter att jag släppt den här videon. Så att ta och kika på videon och hittar ni någonting nice, vilket ni kommer göra, ni kommer bli golvade, då har ni en rabattkod. Jag kommer länka till naked.com i beskrivningen och även till min landningssida där alla plaggen jag visar ligger listade liksom. Det är min egna sida på Naked så att säga. Så vi ska helt enkelt ta och sätta igång och jag tänker att jag ska börja med att visa några smycken. Som ni har märkt så har jag gått över lite till guldsmycken nu för tiden. Jag vet inte om det är en fas eller om det är permanent. Men då har jag klickat hem några smycken i alla fall. Så först ut är det här halsbandet som har massa stjärnor och månar på. Och jag tycker verkligen att det är superduper fint och sen ser jag även lite pärlor. Och jag klickar även hem de matchande örhängena till det. Så att det är då en måne och en stjärna så att säga. Så det matchar ju superduper fint till halsbandet. Och jag får alltid superduper mycket frågor när jag har på mig de här örhängena. Och de är ju då från Naked. Jag klickar ju hem dem i guldversionen också. Så det var då smycken jag har klickat hem. Och nu ska vi gå över till kläderna helt enkelt. Jag tänker att vi kan börja med det jag har på mig. Först ut har vi den här lite oversized t-shirten. Och jag... ja, jag drar ju upp den i midjan då, det tycker jag är snyggt. Det har ett tryck här, har lite så här längre ärmar och jag tycker verkligen att det är så här en väldigt så här, alltså chillmodell liksom. Och jag tycker det är skitsnyggt till skinnbyxor och ni ska få se vad de är. Alltså de är så snygga. Jag har ju visat ett par andra skinnbyxor som har bootcut-modell och de finns ju inte kvar på hemsidan där jag hade köpt dem. Men Naked har ju fått in ett par sådana här och... det är ju fantastiskt. Här har vi dem och de sitter verkligen som en smäck, de är tajta. Mina andra var lite pösiga då de var rätt stora i modellen. Och det fanns inte många kvar när jag köpte dem. Men de här, alltså det är klockrent. Så att det är ju bootcut här. Så snygga och så sköna. Här har vi en sweater. Den är då alltså väldigt ljus beige liksom. Och så står det babe här. Och jag gillar också liksom att ha det här till... ja, men den här typen av stil med skinnbyxor. Jag tycker det är väldigt snyggt liksom. Det var nice liksom att dra upp, alltså kavla upp ärmarna lite. Eller vad säger man, dra upp ärmarna lite. Och en till sweater som också passar fett bra till de här skinnbyxorna. Den är ju typ så här tie-dye, visst heter det så. Och det är då typ grå, blå och svart. Ni ser liksom hur, alltså, snyggt det här är. Alltså verkligen lite tufft och så här, men ändå väldigt chill och sådär. Ja, det här tyckte jag om jättemycket. Jag har ju fått lite av en... dille på jeansjackor. Visst heter det dille eller ja, men det är helt fel ord nu. Jag har i alla fall blivit helt beroende av jeansjackor. Och jag hittade ju den här svarta som är så himla tuff. Alltså verkligen. Jag vet inte hur jag ska beskriva den, men den är typ lite rockigare typ i modellen. Visst är det så? Den är liksom tight runt handlederna. Lite pösigare här. Och att den liksom är lite kortare. Den har ett spänne. Och just det här liksom. Ja, jag älskar verkligen jeansjackor som är lite så här kortare i modellen. Alltså så snygg. Och såklart kunde inte jag låta bli att klicka hem någonting som är leopard. Jag är ju besatt. Jag har till och med köpt ett leopardskal. This gotta stop. Nej, det måste det inte. Det är helt okej det här. Och denna gången fick leopardplagget eller leopardsaken vara en jeansjacka. Såklart. Den här är lite längre i modellen än vad den andra var. Och den är väldigt så här varm i tonen. Jag har vikt upp ärmarna lite så att det blir lite tajtare. Och sen så är den ju väldigt stor i ärmarna. Och sen så ser den ut så här. Ja, jag tycker den här är väldigt cool alltså. Jag älskar ju leopard som sagt. Jag tycker det är fett snyggt liksom. Sen har jag klickat hem den här blazern. Och jag har ju aldrig haft en blazer innan. Men den ser ut så här i alla fall. Jag tänker att man kan vika upp ärmen lite. Jag tror att den här kommer bli perfekt i vår. Det är det jag tänker. Jag tycker att den är fett nice. Och till det så hittade jag ett par skor. Ett par chunky sneakers. Som passar helt rätt till det här färgschemat. Alltså ser ni, de är ju väldigt lika de där leopard chunky sneakers. Alltså jag tror nästan att det är samma modell. Men att de är vit, beige, rosa-aktiga. Typ det här färgschemat. Här står det Naked. De har den här sulan. Och så står det Naked här bak.
så nice. Alltså verkligen skitsnyggt till det här. Nu har jag en helt ny outfit på mig. Och först är det då den här stora liksom stickade tröjan. Ja, som jag har nämnt tidigare så tycker jag att jag passar väldigt bra i den här typ av ljusblå. Så det var därför jag ville klicka hem den. Och jag tänkte den här till typ sommaren. Att man typ slänger på en jeanskjol, stoppar upp den, alltså typ en sen sommarkväll eller på våren, alltså whatever. Den är ju verkligen så fin. Och nu har jag matchat den till ett par vita jeans. Och ni vet ju vad jag tycker om vita jeans. Alltså varför har jag klickat hem ett par? Men låt mig förklara. När jag gick i sjuan så var det en grej att alla hade vita jeans på sig. Det var en trend, jag tror säkert att det är nu också. Men det var ju verkligen så att alla hade vita jeans på sig, inklusive jag, varje dag i skolan i stort sett. Så att efter den perioden så blev jag lite allergisk mot vita jeans. Jag klarade inte av riktigt att se dem längre. Men nu på den senaste tiden har jag blivit lite sugen på att skaffa mig ett par vita jeans, men i bootcut-modell. Så att då hittade jag det på Naked och jag klickade hem dem och jag är ju kär i dem. Jag trodde aldrig jag skulle säga det. Men här har vi dem. Alltså wow. Alltså det är någonting med Naked. De nailar alltid sina jeans. De sitter som en smäck. Det är inte bara jag som säger det. Det är massa som tycker det. Rumpan ser inte helt fel ut om man är ute efter det. Den här outfiten jag ska visa er nu hade jag verkligen så här en vision för. Först ut är det då den här stickade tröjan. Jag älskar modellen. Jag tycker att den sitter väldigt bra. Och sen köpte jag ett par byxor till som är ännu mer ljusbärsa. Och när jag beställde dem så trodde jag liksom att det var ett par vanliga liksom så här beiga tygbyxor. Men när de kom hem och jag insåg att nej, det här är faktiskt ett par beiga skinnbyxor, hur nöjd vart jag inte då? De är ju verkligen så snygga. Och sen är det ju en slit där nere. Jag är så nöjd, nöjd, nöjd. Jag hade då en vision att det här skulle vara en hel beige outfit. Skorna skulle inte varit dumma till det här. Alltså jag är så taggad på den här outfiten. Och jag vill att ha en beige trenchcoat. Och jag hittade den här. Alltså hur snygg outfit? Jag orkar inte. Så den här är ju då lite mörkare beige. Jag gillar liksom kombinationen av olika nyanser av beige. Eller olika ljusheter av beige. Jag tyckte att det blev så snyggt. Här har vi en blus som är lite mer genomskinlig än vad jag är bekväm med. Min BH syns igenom så det är därför jag håller handen här. Jag hade behövt en beige BH för att ha den här. Den är då V-ringad och sen så här bak har den en superfin så här knytning. Och sen så ärmarna ser liksom ut så här. Den är jätteflattering liksom. Ni ser ju, alltså superfin. Jag gillar det här liksom ljusa beige på beige. Det är ju så vårigt liksom. Den här är ju också lite så att min BH syns igenom. Så jag behöver återigen en beige BH. Men annars, jättebra. Den är vit, den har den här fina V-ringningen. Den är liksom prickig som ni ser också, vilket jag tycker är så fint, alltså verkligen. Och den har ju liksom långa ärmar som jag tycker också är jättefin. Jättefin, verkligen. Och den har liksom en lite sån här grej här, vilket gör att midjan blir superfin. Och jag älskar verkligen det här med att man har typ en klänning på sig på sommaren och att man har liksom en stickad tröja till. Det är så fint. Och då hade jag den här visionen. Så gör man lite så här att klänningen syns och sen så har man den här stickade tröjan. Det här känns ju verkligen så somrigt liksom. Alltså har ni sett på det här? Den är så fin. Och det jag gillar med de här klänningarna, det är att man kan verkligen ha det bara liksom till vardags. Och så kan man liksom klä upp det. De sista tre plaggen jag ska visa er är jumpsuits. Och jag har liksom aldrig riktigt varit en jumpsuit-tjej. Men nu så. Nu är jag på gång. Och man har sett mycket typ såna här typer av jumpsuits på Instagram på det senaste. Och jag älskar ju det. Jag tycker att det är så fint. Jag har vikt upp lite här för att jag tycker det blir lite mer fint. Ja. Ser ut så här liksom. Och sen ser den ut så här ner till. Och längden var ju perfekt. Så den här tyckte jag var så vårig, så somrig. Bara slänga över liksom en väska. Alltså ja. Här har vi en till sån här typ av jumpsuit. Den här är ju då alltså typ mörkbärsbrun. Vad man nu vill kalla det. Den ser ut så här över till. Man får med detta bältet. Jag älskar liksom att det är ett bälte till så att det ja, händer något i midjan liksom. Och så här ser helheten ut. Jättefint. Detta är då sista jumpsuiten och sista plagget för den här halen. Den är då svart och ribbad över liksom hela. Och sen så är det liksom knappar här och sen så är det typ en knytning-ish här. Och sen ner till ser det ut så här.
också liksom pösigt. Jag gillar liksom att det är pösigt, lite flare-aktigt. Alltså det händer någonting. Så ja, detta var då allt jag hade att visa i samarbete med naked.com. Och jag hoppas och tror verkligen att ni har hittat något nice efter den här videon. Och jag har ju då rabattkoden LISA15 som ger er 15% rabatt på ett helt köp. Och denna koden gäller då en vecka framåt. Och sen så i beskrivningen så länkar jag till Naked. Och jag länkar även till min landningssida på Naked, där alla plaggen jag har visat ligger listade liksom. Hur tråkigt det än är så är det dags att säga hej då för idag. Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Ta gärna och tryck tummen upp i så fall. Och glöm inte att prenumerera, så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!